Välkommen till ett nyhetssvep från 50 Juli-stiftelsen. Vi ska börja med att tala om ansiktsigenkänning. Där svenska polisen nu har fått tillstånd för ett nytt projekt. Som innebär att man får använda ansiktsigenkänning och även objektigenkänning automatiserat när man går igenom övervakningsfilmer i efterhand för att leta efter en viss förövare eller Eh, vissa klädesplagg eller andra saker som, som kan knytas till ett brott. Eh, så att vad man gör det är alltså inte att man eh, applicerar automatiskt an ansiktsigenkänning i realtid i alla övervakningskameror så att man kan, kan veta var alla befinner sig. Det är väl då förmodligen nästa steg istället skulle man kunna eh, misstänka. Eh, men det är i grund och botten samma teknik det bygger på. Och när tekniken nu finns på plats så är det väl kanske förmodligen bara en tidsfråga tills dess att man även kommer att få tillstånd till att använda det här systemet för automatiserad ansiktsigenkänning genom övervakningskameror i realtid. Vilket då innebär att man kommer att kunna övervaka precis vem som helst och följa dem på sina rörelser genom samhället. Sedan har vi Europol och EU. Som nu storsatsar på att knäcka kryptering. Än så länge så har man mest fokuserat på att knäcka lagringsmedia och enheter. Men nu ska man alltså även börja fokusera på att, på att knäcka meddelanden. Uh, och Det här ska bli intressant att se hur man hade tänkt att göra. Och vi läser lite innantill ifrån bloggaren Mattias Monroys blogg. Han har nämligen plöjt alla dokumenten och han skriver följande. Internet service providers such as Google, Facebook and Microsoft are to create opportunities to read end-to-end -end encrypted communications. Och det här ska ju bli intressant att se. Se hur det ska gå till. Man vill alltså tvinga plattformarna, operatörerna att dekryptera användarnas meddelanden. Och sen överlämna den eventuella intressant information till polisen. Och om jag inte misstar mig så har till exempel Apple ett krypteringssystem som innebär att de inte själva kan dekryptera sina användares meddelanden. Så ser det ofta med på nu för tiden. Så hur det här ska gå till det är höljt i dunkel. Men det är den väg som EU och Europol nu tänker gå. Och när vi ändå talar om Europol så har vi nyheten att Europol kan få automatiserad tillgång till persondata från privata företag. Och återigen så är det uh, Mattias Moroy som har grävt i dokumenten. Han är duktig och han skriver följande. Europol is also to process more information from private companies these include internet providers travel agencies Airlines and banks up to now Europol receives such data only in exceptional cases and on request. In future this could be done in an automated procedure. Ja. Det där är intressant. Man vill alltså från Europols sida ha automatiserad direkt tillgång till information som finns hos eh, isparna hos resebyråer, banker, flygbolag med mera. Så att man direkt vill kunna kontrollera vad människor har för sig. Och det kan naturligtvis bidra till att bekämpa en del brottslighet. Men det är också ett verktyg som är oerhört lätt att, att missbruka. Om det hamnar i fel händer. Och det gör det ju förr eller senare alltid. Um, så att um, uh, det här är någonting som vi får hålla ögonen på. Uh, att uh, polismyndigheter och polisen ska kunna begära ut information från, från olika företag uh, under brottsutredningar. Uh, framförallt om det då är allvarliga brott. Det, det, det är väl ingen som direkt uh, har någonting emot. Uh, men att ge Europol automatiskt direkt tillgång, en lina rakt in i systemen. Det, det känns vanskligt. Dessutom så föreslås att eh, Europol ska få rätt att initiera polisutredningar i medlemsstaterna. Och det här kommer att ske genom det nya gemensamma Europeiska åklagarämbetet. Och det innebär ju då i praktiken att svensk polis kommer att bli underställd Europol och den europeiska åklagaren. Och Europol fortsätter ju, eller utvecklas ju hela tiden från att vara en samarbetsorganisation, en organisation för utbyte av information till att allt mer bli en överstatlig federal polis. Och det här är ju då ytterligare ett steg i den riktningen. Så över till trevligare nyheter. Från Vita huset. Ehm, Donald Trump har funderat högt under en presskonferens. Ehm, och det han har funderat högt över är om han eventuellt borde benåda visselblåsaren Edward Snowden. Alltså visselblåsaren som sommaren 2013 ehm, avslöjade den globala massövervakningen för världen. Och som sedan dess lever i exil i Ryssland. Där han fastnade efter att amerikanska myndigheter hade dragit in hans pass. Han borde naturligtvis ha, ha asyl i ett anständigt land istället. Men nu har alltså Donald Trump funderat högt på om man kanske ska benåda honom. Och det är ju intressant. Och vi får naturligtvis se vad som, vad som händer. Man, man, kan inte, man kan inte utgå från att detta är något som Trump planerar att göra. Men när man hörde honom fundera högt på presskonferensen om detta så lät det ju faktiskt som någonting som han på allvar funderar på. Och vi ska också nämna att ett antal ledamöter i Europaparlamentet har skrivit brev till Donald Trump och uppmanat honom just att Benåda Edward Snowden. Och när vi ändå är inne på Snowden så har Edward Snowden, Julian Assange från Wikileaks och Chelsea Manning som nu var en viktig visselblåsare för Wikileaks nominerats till Nobels fredspris. Igen får man väl säga. Jag hoppas mig att vi har varit med om det där på gången förut. Men man fortsätter nominera. Den här gången är det bland annat en grupp tyska parlamentariker. Tyska bundestagsledamöter. Som har nominerat de tre. Och vi får se om det ger någon utdelning den här gången. Fasit i december. Sen har vi en mycket märklig nyhet. Nämligen att Youtube och Twitter säger att de tänker censurera stoppa material och postningar som kommer från hackat material eller från dataintrång. Bakgrunden till detta är ju lätt att inse eftersom det förra amerikanska presidentvalet eh, var väldigt mycket uppgifter som kom från just eh, läckta och hackade, eh, hackade medier, till exempel från Demokraternas, Demokratiska Partiets mailserver Och det där ställer ju till en väldig massa oreda. Och det där vill man tydligen undvika. Men problemet var att den här informationen som kom ut förra gången, i förra presidentvalet. Den var ju faktiskt korrekt. Och om Youtube och Twitter bestämmer sig för att stoppa nyheter, stoppa information bara för att det kommer från, från läckta källor. Så blir det ju väldigt eller från läckt information från, från, från dataintrång med mera. Även om vi hoppas att sånt inte ska ske. Men, men om det kommer så måste man ju bedöma sanningshalten i sig. Man kan ju inte säga att, att vi tänker inte publicera eller låta människor publicera någonting om det här bara för att det kommer från ett dataintrång. Eh, om, om dataintrånget avslöjar att, att, att någon av presidentkandidaterna illegalt låtit mörda någon. Jag menar, då, då måste det naturligtvis få publiceras. Eh, om uppgiften är, är, är korrekt. Eh, oavsett vad det är för, för källa som, som ligger bakom. Oavsett hur, hur den här informationen har kommit ut. Eh, och sen så kan man ju gradera hela vägen. Eh, men, men alltså det här, det här känns som ett... Eh, ett klart ogenomtänkt beslut från de sociala plattformarna igen. Slutligen så under sommarens plöjande av EU-papper så fick jag syn på en studie som hade beställts av Europaparlamentet och dess utskott för den inre marknaden. Och den här studien är då tänkt som en del bakgrundsmaterial och idéspruta inför The Digital Services Act. Som ju kommer att utarbetas och klubbas under den här mandatperioden. Och resultatet efter att man har anlitat firman Future Candy. Som påstår sig vara en digital innovationsmaskin för att skriva den här rapporten. Resultatet får en verkligen att ifrågasätta hur våra skattepengar används. Och om Europaparlamentet överhuvudtaget kan ställa sig bakom vad som, vad som framförs i den här studien. De här människorna skulle alltså tänka fritt kring, kring hur man kan göra det enklare och bättre för, för IT-företag och, och nätföretag. Den, den elektroniska ekonomin med mera, med mera. I Europa, i EU. Och då har man kommit fram till en del saker. Och nu får vi läsa till igen. Man skriver till att börja med. En europeisk slash cloud internet would foster a digital ecosystem in Europe based on data and innovation. It would drive competition and set standards similar to what has happened in China in the past 20 years. Man framhåller alltså Kina som ett, ett, ett föredömligt exempel. Och den kinesiska The Great Firewall of China. Den kinesiska brandväggen. E och det isolerade kinesiska Del till stora delar det isolerade kinesiska internet. Som ett, ett föredöme. E och man menar tydligen då att digital protektionism skulle skulle tvinga fram eller stimulera utveckling i EU. Eh, och eh, det är jag nog inte så säker på. Eh, internet är ett globalt medium. Och att göra internet till, i EU till ett intranät. Omgivet av en digital järnridå. Det, det, det låter som en sällsynt dålig idé. I mina öron, ögon. Mm. Eh, men väl eh, vi fortsätter. Uh, technologically, it would require a top level infrastructure, high speed 5G or 6G data network, and a firewall. Setting up such a network would promote many European companies and therefore boost business and drive innovation. Like the Chinese firewall, this European internet. would block off services that condone or, or support unlawful conduct from third party countries. Ja, uh, det, det här är tankar som inte ligger så väldigt långt från när, när Socialdemokratiska kvinnoförbundet och Maj-Britt ville förbjuda parabolantenner i Sverige. Uh, det, här, det, här, det här är ju helt Helt hårresande. Det här har kostat en massa skattepengar och jag hoppas verkligen att, att utskottet uttalat tar avstånd från den här studien som hon har beställt. Det här är bara märkligt och dåligt och fel. Och det var några av nätnyheterna från 5 Juli stiftelsens blogg. Du följer utvecklingen på 5juli.se